Tjena och välkommen till en ny video. Idag så ska jag göra något riktigt kul. Det här är en ABG SIA Svartzonker Mac Hybrid. Förmodligen mitt favoritbete för gädda. Och jag ska göra min egen färg på det här betet. Jag har med mig två stycken helt transparenta Mac Hybrider. Och jag kommer dessutom att berätta om en tävling som ABG SIA håller. Där du kan designa din egen Mac Hybrid och ha chans att vinna ett riktigt fint pris. Och till min hjälp idag så har jag ingen mindre än Gustav. Och denna underbara söndag så har David för en gångs skull kommit hem till mig så vi ska kunna airbrusha de här märkebriderna och göra dem riktigt fina. Så det ser jag fram emot. För det finns ju ett problem här, och det är att jag aldrig någonsin har airbrushat ett bete förut. Men det har du. Ja. Du är instruktör och expert idag. Så nu får du visa hur man gör det här så jag kan lyckas göra några fina beten. Jupp. Första momentet blir att svampa på lite kopparfärg på den stora hybriden. Det här tar ju lite tid att torka, så vi gör det här innan vi börjar airbrusha. Sen ska vi ju airbrusha på lite detaljer, airbrusha rygg, mage och även airbrusha den andra hybriden. Men vi börjar med att svampa den här stora. Då var steg två klart och vi har sprayat buken orange, vilket jag tycker blev jävligt snyggt ändå. Så nu går vi vidare till nästa steg som är att måla bete nummer två gult till ungefär halvvägs. Så nu har Gustav visat hur man gör med de första sprayningarna här. Nu är det min tur. Vi får se hur det här går. Nu har jag för första gången någonsin airbrushat ett bete. Det gick bra tycker jag. Det blev i stort sett halva betet blev gult. Och sen kom jag på medans jag målade att det skulle se snyggt ut med en vit buk på det här betet också. Så det lade jag till. Nu återstår det bara lite svarta detaljer på de olika betena. Vi ska göra ryggarna svarta och vi ska ha som en svart prick runt ögat. Sen är det i stort sett klart. Så det här var ju riktigt kul. Och snart är de här redo att dra gädda på. Och vad är det som är så speciellt med den här Mac Hybrid-målningen då, Gustav? Jo, det är nämligen så att om man köper antingen en stor eller liten Mac Hybrid i sin lokala fiskebutik och designar den och målar den själv och skickar in bilder på den, så kan man nämligen vinna en fisketur med Svartzonker själv, vilket jag tycker låter väldigt roligt. Det är nämligen han som har gjort de här betena från första början. Så det här är ett erbjudande ni inte får missa. Och AB kommer lägga ut mer info, så jag hänvisar dit med frågor om den här tävlingen. Men kolla in det här verkligen, för det här är en unik möjlighet och det är väldigt kul att måla sina egna beten, eller hur? Det håller jag med om. Nu har betena torkat färdigt och de blev väldigt snygga. Nu återstår det bara att sätta på det där lilla extra, vilket är ögon och paddlar. Sen är de redo. We'll be right back.
Nu är betena färdiga och jag är riktigt nöjd med dem alltså. Den här Tennessee-tjädern är jag nog extra nöjd med. Men även den här andra som jag inte riktigt vet vad den heter blev också bra. Det häftiga med den här färgen blev att den fick det här spräckliga mönstret som verkligen kommer fram när ljuset skiner igenom den. Och annars är den ganska så liksom mörk. Och den här Tennessee-tjädern fick vi till en bra övergång. Det blev liksom fint tonat här som man verkligen kan få till med just en airbrush. Vi har också matchat ögonen så att den här lilla Tennessee-tjädern då har lite silveraktiga ögon. Och den här större, vad vi nu ska kalla den för, burning burbot eller hot burbot eller någonting sånt, den har lite mer röda ögon då. Och jag tror jag ska byta till en orange tail på den här stora. Jag tycker det kommer passa bättre. Men jag tycker egentligen att de här två betena nästan skulle kunna passa in på Abus färgkarta av Mac Hybrid. Jag tyckte de blev så pass bra. Så jag är riktigt nöjd. Och även om det här var min första gång någonsin som jag använde airbrush och Gustav hjälpte till en del, så är jag ändå nöjd med min insats. Jag tycker att det blev bra. Trots att jag aldrig hade gjort det här förut. Så det var verkligen kul att göra det här. Så vi får hoppas att det kan bli mer sånt här betesbygge framöver. Och dessutom så skulle jag gärna vilja lacka de här betena och helt enkelt åka ut och fiska med dem för att se om det går att fånga gädda på dem. Det är jag nämligen rätt så säker på att det kommer gå. Så det var en rolig dag. Det blev ganska hektiskt, mycket att filma och fota. Men det var väldigt kul. Så tack så mycket för att du tittade på den här videon och hoppas du gillade den. Gilla och prenumerera gärna så ses vi nästa vecka. Skitfiske på er! Hej! Det här är ett camshaft. Ja, jag tror ingen här vet vad det är för någonting. Jo, det vet jag inte.